Rikmor Damlanders kunde mäta malen. Nu häver socialrenta senaste veckna i korskampanjerna att ta kipan en svikor. Vi det här var av forskjøyene av planen for 14 døvensøyene en av kvinnene som har bad med autisme, og hun greier fra at hun føler seg nødt til selv å ta utbygging innenfor autismepilotet, for å få nøktende faglig hjelp til badene til seg. Som landstørskvinne, heldte du at det er godt nok? Nei, jeg gjør ikke. Sjående ferie er ikke inn i uthøyslig mål, men helt grunnleggende så skulle alle bøtten sjående ha et skikket tilbå som høsket til terra med utgangspunkt og terratørv. Så nei, det er ikke nøktende, og det er en snakke tog som vi jo røyner takk og største olvere i løtene, og det er vi at få noe som ser noe styrst. Det är det som tittar och varspar så väl ljusa ästning så senast tygna. Att det som man i lötene upplever, som folk upplever, det är inte något gott. Men Korsen, nu har vi tog tid vi är nere ögonen 2 år. Vi tar vi ser föräldrarna som säger att det följer sig helt kröst ut av ögonen att det här var inte annat väl än att själva få att det faktiskt förelägger en skuld till. Är det något gott att säga att jag framöver så färre vid att bedra det? Skulle det inte längre som vi görst? Jo, självande skulle allt skulle helst längst sedan vi gjort, men vi är bara gärna stöven nu kvar. Och jag som för någon, och jag vet inte någon öron för en så är det böten som ganska fyra 20 år sedan skulle haft värre finnsig hjälp, man skulle ha tidigt hand om det då. Det är så inte i öppen för någon värre just något gott, och det är det som vi är nöjast att bridga och våra system till att det värre bättre så läs att öllbött kunde få ett gott skicka till. Så till några planer som skulle sättas igång för att det rikar, men du tänker inte vid snö för äldre om och skolastörren är snö, ser någon fungerar inte som det ska göra det. Det är pura samtidigt att det inte är något gott nekva tog som för fram, men jag vill att jag har lov till att lägga detta och att det är helt ordentligt gott det sista året.